Hej, Liselott här för Birsta City Live. Nu är det jul och därför har vi öppet ännu längre för din skull. På lördag har vi öppet till 20 och måndag till onsdag har vi öppet till 22. Den 23 öppnar vi redan klockan 8 och har öppet till 20. Från oss alla till er alla. En riktigt god jul.